Tjena och välkomna till Vikingarna kungen. Idag ska vi köra en kexchokladutmaning. Och det går ut på att man ska äta så många kex Man ska äta så många kexchoklad som man bara hinner på en minut. Så det är bara att äta hela påsen på en minut alltså, om man bara klarar av det. Men jag tror det kommer bli riktigt jävla svårt. Men i alla fall, den här utmaningen har jag fått av Värmlands utmaningar. Så ni som inte har kollat in dem, gå in och kolla in dem. Alltså de är riktigt jävla bra alltså. De är riktigt underhållande och det är kul. De är riktigt kul att titta på. Så Värmlands utmaningar. Tack för den här utmaningen. Jag ska köra den nu så vi får se hur det här kommer gå. Jag vet inte, var det 3,5 såna här som Värmlands utmaningar klarade av? Kommer inte riktigt ihåg. Och sen svenska utmaningar har också förresten gjort den här utmaningen. Hur många var det han klara? Johnny? Nej, kommer inte heller ihåg. Men vi tar i alla fall 6 stycken här. För jag för mig att Värmlands utmaningar la 6 stycken. Eller var det 7 stycken? Ja, 7 stycken skulle det vara. Så får vi se hur många man klarar. I nödfall, om jag nu skulle klara allt det här så har jag bara att ta härifrån, men det, nej, jag tror, ja. Så som det såg ut när, vet du, Värmlands utmaningar gjorde den här utmaningen så såg det inte lätt ut, så vi får se hur det här kommer gå. Då kör vi! Fan, nästan fjärde var inne. Alltså jag svalde nästan hela fjärde. Nej. Nej, det var inte rätt alltså. Ja, 3,5 kan man säga. Eller ja, det var lite små smulor kvar av den fjärde i munnen som jag hade. Så. Ja, det var inte helt fyra, men 3,5 där någonstans, det är svårt att säga. Nej, men det är kul med såna här en minuts utmaningar. Man får sån press på sig, man ska bara slänga i sig så mycket som möjligt, bara snabbast tid liksom. Nej, men det är kul faktiskt. Men det är inte så lätt där inte. Det ser lättare ut för kanske er som kollar, det kanske ser lätt ut, men det är inte lätt alltså, det är det inte. Speciellt när man inte får ha vatten heller. De här utmaningarna som man inte får ha vatten med sig, det är lite svårare. För att det blir svårt att svälja, du vet, för att det blir så smuligt också. Så får man ju akta så inte det fastnar i halsen, bara dör här liksom. Nej, men... Nej, men tack för den här utmaningen. Det var riktigt kul att göra den här faktiskt. Jaha, vem ska man skicka den här utmaningen till då? Ja, för eftersom Värmlands utmaningar har redan gjort den här. Och svenska utmaningar har gjort den här också, så... Jag vet inte, har Swedebass gjort den? I så fall skickar jag den här utmaningen till Swedebass. Och ja, jag skickar den här utmaningen till alla svenska YouTubers. Ni som vill göra den, det är bara att göra den. Sen skulle det vara kul om ni slänger en kommentar här nedanför när ni har gjort videot, så jag kan gå in och checka in den på er kanal. Att det är kul att se hur många ni får ner såna här kexchoklad på en minut. Som sagt, jag fick 4 och nästan 4. Eller 3,5 typ. Ja, nästan 4. Ah, naja, sånt som händer. Kul grej det här bara ändå. Man gör ju det här bara för en kul grej liksom. Det är det. Och se hur mycket man klarar det så. Nej, men inte skoj. Ja, det var allt för den här gången. Glöm inte att gilla och prenumerera. Ha det gött. Hej då.